noll odds i alla fall. Kolla, 0-1 tror jag. Står två stycken direkt till höger. Skulle de inte ha gjort. Ja, fick just en fjärde kill som är slägg. Ja, de verkar vilja komma in här. Mapa. Var? Ja. Ja, jag fick en min. Är det god? Jag bara chansade. Se, den gröna lasen gör allting. Rolig i alla fall. Jag fick skadan i alla fall. Taket. Han springer fortfarande. Det är en här borta också. Jag behöver hjälp av Adam. Vi är klara. Nu behöver jag bara lite ammo. Bra snackat. Vi
Yes. Vad fick du? Det är jävligt nära flaggen när man måste stå. Ja. Mot Bertil nu då, eller? Ja, det är kamp i raden. Lägga av den. Han går mot våran bas nu. Jag gillar det här när de skjuter med Magnum. Han kan träffa mig genom stängslen, men jag kan inte träffa honom. Jag fick han. Bra. There's your ammo, pick it up! Hjälp. I got your ammo, pick it up! Vi vinner. Ja. Jo. Bra avslutning. Ja.